den här videon så tänkte jag visa lite vad vi köpte. Eller allting vi köpte på... Vi var på Ingesta shopping idag och köpte lite saker. Och då så tänkte jag visa vad jag köpte. För att det är så mycket rea där också. Och då passade vi på att åka dit. Och på söndag ska vi också åka dit igen. För att vi ska dit med Bella. Eller vi ska till Mirum då. Jag bara tvungen med det. Vi kör igång. På skopunkten alltså. Skor.1 köpte jag ett par nya skor eftersom att jag behöver ett par nya skor. Och då köpte jag ett par nya ballerinaskor. Jag har ett par svarta, eller jag köpte ett svarta för inte så länge sedan. Men de har redan gått sönder för att jag är på sprung mellan och så kanske. Jag vet inte. Men idag köpte jag ett par nya. Och det är så här leopardaktigt. Ett leopardmönstrat som ni ser. Och sen är det då svart rosett här uppe. Och det är storlek 36. Som ni ser, 36er. Varför måste du vara med i den? Ja. De här skorna köpte jag. Och de kostade 149 kronor på skopunkta. Sen, alltså, det här ligger i en skopunktspåse. Men... det är egentligen från Kubus, för Alicia tog den andra Kubus-påsen. Att våra saker ligger i samma påse. Och här ligger mina solglasögon som är pajade, men det går att fixa dem. Så de köpte jag inte alls. Okej, på Kubus så köpte jag den här. Bihon. Och den kostade 49 kronor. Rosa. Fin. Okej. Och sen på Kubus också köpte jag en tröja. Som jag alltid vill ha. Och den är jättefin. Och nu så lyser solen. Och den kommer att köra min video. Och då kommer jag. Men ja. På Kubus så köpte jag den här tröjan. Det är en jättefin tröja. Ni ser så mycket för att. Ni kanske ser nu. Vänta. Så, och det här är liksom så här nät, eller alltså så här liksom så här ser det, alltså ja, ni fattar. Sen är det så på ärmarna också och sådär. Men jag viker upp ärmarna för den är lite för stor där, men det står att det är från, det är 164 och det är från 14 år. Och den kostade 80 kronor. Men, ja, 80 kronor på Kubus. Den är jättefin. Jag letade efter en tröja i Bolang. Om jag lär gå i lång. Som jag har sett. Men den liksom... Den fanns där. I och hittade typ grönaktig. Men den fanns inte i min storlek direkt. Och... Ja. Men... Och jag ska leta på mer imorgon. Eller på söndag på Kubus. Ska leta om det finns någon. Hallå soda, gott köpt det också. Rekommenderar det. Okej, på kappan då. På kappan så köpte jag. Taran. Okej. Jag köpte de här öringarna. De här öringarna, det är så här Storbritanns örhängen. Och de kostade bara 13 kronor. Så jag köpte dem då. De är jättefina, som ni ser. Det är så bak. De kostade bara 12 kronor, som jag sa. Det gjorde de inte alls där. De kostade 30 spänn. Va? Och jag som trodde att de kostade 12, men det är på den. Nej, men ja, 30 spänn för de här då. Då betalade jag... Okej, vänta. 30 spänn för de här då. Och sen på kappa och köpte jag också. Ta-da! Ett iPhone-skal. Nej, jag spände inte ett iPhone-skal.
tagit den här. Mm. Ja, det ser i alla fall ut så här. Och det är inte ett iPhone-skal utan det är ett klister liksom. Som man kan sätta på iPhone-skalet. Det klister här bak. Och det kommer vara jättesnyggt när jag sätter på det. Och det kostade 39,50. Men jag som trodde att det kostade 15,90. För jag kollar inte så noga. Men på kappa köpte jag det här. Och det matchar ju som ni ser. Där köpte jag på Kapphal. Vill du smaka lite? Egentligen så hade jag tänkt att köpa ett par mjukisbrallor. Eller ett par mjukishorts i blå. Men... alltså det är så mörkt menar jag. Ja, på Gina Tricot. Ser det vi? Okej. På Gina Tricot så köpte jag. Vad tyst. Oj, på Gina Tricot. Gina Tricot. Så köpte jag. Voilà. En sån här armband som kostar, allting kostade 15 kronor på allting som stod som den lapp på. Annars kostade det inte så. Egentligen kostade den här 80 kronor, men den kostade 15 kronor. Och det är som en mustasch, ser ni? En mustasch. Sen är det ett armband. Jag kan visa sen hur sakerna ser ut på mig. Om jag... nu kommer vi till där jag älskar mest. Jag köpte de här. Det är halsband som ni ser här bak. Halsband. Och det är en röd lapp där på. De här kostade också bara 15 kronor. Och det är där halsbandmustasch som är i silver. Den är en svart sån och en guldig sån. Jättesnyggt! Okej, nu ska jag visa. Okej, de här kostade också 15 kronor. Och nu ska jag visa hur alla saker ser ut på mig. Okej, jag ska inte alls visa hur sakerna ser ut på mig. För jag pallar inte det. Men det här var i alla fall min video om vad jag köpte. Men ni ser igen så kommer allt här. Och då menar jag nu. Okej, det var allt jag köpte. Hoppas ni är nöjda med den här videon. Vi ses. Hejdå!